Det var skinande sommarkvällen. Bjölleklang från marka och mya sång kring öyra. Och de två som var på vägen norr över Kjellvikkleiva gick sent och högtidsamt, liksom det var för gott väder att gå i. En skulle hellre sätta sig ner och hålla helg. Det var slikt ett laug med sol över allting, över lövlia och myra och alla snöberga. Björkeskogen doma så det stämte för bringa, och lövglansen stod tätt och mjuk emot öga, i ungdom och åmot. Åt andra sida tog myra ett regn, hon blömde så brunt och tuvet, och dogga kvitblått över könnene och dalsika västetter. Hon hade bröllop ikväll. Men fjället var över det alltihop. Stod i kvällssola som mossa brunt och berggrått det var. Det smilte över all bygda och långt till havs. Och där går och Elen Vennestad i väg med gutungen sin, sa folk. Armodskrok, sa det kanske om både guten och henne. Hon kände det, sa det. Slik som hon kände godvärdskvällen och allt det som i kring henne var. Kan du gå och tänka på du, Odin? Säger mora. Hon kände en liten vaknande ryck i Hanna. Det var så uvant att hon spurte han om något. På det att det bara är 7 år, svarade han, då det hade varit lite. Ora kom lyst och modig, men de drog en skugge över anletet hennar. Han måtte märke det, för nu axlade han sig och lo och ville stryka det utåt. Nu skulle han ut och vara hos folk. Nu skulle de få getar i Kjellvika också. Rätt nog så. Och nu var de uppe på högste kleiva och på langbräcka. Och himmelen via sig ut framför dem så det tog under bringa. Det gick och det gick. Och landet norr över det seg unna och vart i kjørså, bare blå himmelbottnen. Så endelig blånade fram låglandet på nordsida Folla, langt ute och ned. Och där fjorden skjør med det store, bleikblanke anletet emot dem och med issvarte speglingar i mine hittre land. Nu svingade vestetter fram med høgden. Han vart løs i handtaket, kjente hun, og ellene kringfødt. Rett nå for han visst. Ting for ting kom imot han og susa gjennom ham. Utrolige ting, alt sammen. Han skulle bort og være. Det var på vegen nå, for de kunne ikke ha han lenger hjemme. Nå, når hun mor hadde gifta seg, og han farfar hadde gitt ifra seg og skulle på kåret. Han rente fort genom tankarna och anlete skifta i eningen. Så säger han, gammal och stödig, det är en ny Odin att höra på. Sker du, mor, om jag inte var bra att ha? Ja. Jo. Ja, för det är sagt att man gjort det här allihop, att du har varit i fridom så lätt. Mora måtte smile, ända har varit kall upp ett anlete. Fridom, ja. Sucka hon. Men var det inte snart framme nu, undras han. Det hade da säkert gått en mil nu och väl så det, eller en fjäring. Och kven var det som bodde på den andra sidan fjorden? Och bäst han går, säger han, är gruva ett slag för att komma dit. Du ska bara se, mor. Det är bra det, Odin. Ja. Nu hade det ett sund på sidan, mellan landet här och ett par långa skogöar. Nå skulle det ikke være lang stubbe natt. Han tok litt tyngre i handa til mora. Men nå stana de og sto og lydde. Det var en som ropa hit over sundet bortant øya. Gurjanna, ropa det. Og et kvinnfolkmål at om haugen her svarer ja. Der, nå ropa det at enda grovere, og kvinnfolket svarer ja. Odin var nær på å sette i med. Det ropa tredje gången så det rønn i all marka. Gurjanna! Och nu hørte det han sa med seg selv. Du er et kors å dragast med.
Det var han Bendik selv det der, sa Elen. For han var ølite tunghørt av seg, og hun som svaret, det var kona hans. Hun skulle vel over med færingen og hente han. Men gutten hadde levnet til så merkelig. Jeg skal fortære deg, det var Mårtin. Det gikk over haugen, og hadde plassen framfor seg. En grønn slette mellom sjøen og småhaugene, med steingar rundt omkring, så det var som en haga, og to små grå hus med tørvtak på. Det lå her så gjemt og utrolig. En måtte mest være den første som fant det. Elen og Odin sto og helt en annen i handen. Sola sto beint på volden og skein over blomstene, så det var blått i blått og kvitt i kvitt. Det var en trolldom med blomster som Odin hadde drømt om en gang. Og midt ned gjennom herligheten rann bekken og mulla med seg sjøen.